allihopa, den här videon tänkte jag göra en get ready with me till skolslutningen. Och jag är fett stressad. Vi ska typ åka om 20 minuter. Här är 20 minuter vi åker. När åker vi? Det är 20 minuter, men fan vad det är. Okej, då kör. Nej men gud, jag kan inte med bitches saying shit. Åh fan. Okej, det här vill inte fokusera så mycket nu, men jag använder mig av en dagkräm. Och den finns att köpa på Kix. Nadine! Alltså jag är stressad som fan! Nu kommer jag använda mig av den här nude-paletten. Och jag kommer använda mig av den, jag vet inte vad man säger, men den heter Sultry. Typ. Ja, jag vet inte hur man säger det. Men den så kommer jag börja med att lägga typ i creasen. Han måste sluta vara awkward. Ser man någonting? Ska jag... Stannat läge, jag vet inte vad jag ska göra. Kuk! Fan, är du klar med den? Tack. Va? Så att nu ska jag använda mig av svit, typ den, inte den mörkaste, men ja. Den mörka. Jag tänkte till det här. Va? Det här. Ja, mamma, det får du ta frågan din om. Det får skicka mig till dig. Nej. Nu kommer jag använda mig av Seductive, jag vet inte om man heller säger så. Men typ en glitter som jag ska lägga i mitten typ. But I was still staring at the titties, though. Så jag ska göra typ samma sak, men jag ska lägga på lite mer. Och sen så kommer jag även lägga till det där glittret, typ selfish, hur man säger det. Men så att jag kommer bara fylla på lite mer så att det ser lite mer. Som första ögonskuggan, den här Sultry, och den lägger jag här längst uppe för att den ska smälta in lite mer i skiten. Living when I'm flexing up in my car, door swing open for my passenger, look up in the mirror, fix my mascara. Highlight. Nu kommer jag använda mig av den där typ lilla lite glittriga rosa, fast jag kommer inte använda det jättemycket, jag lägger bara typ pyttelite här längst in. Okej, så nu kommer jag använda mig av en foundation och sen även en sponge och ja. Okej,
även Anastasia, vet du, Cream Contour Palette. Nu kommer jag använda mig av en oxyntelans rosa palett, fast det är då i såhär, vad säger man, puder, vad fan säger man? Och sen så kommer jag använda den här borsten för att blanda ut contouren lite mer. Nu ska jag använda mig av en highlighter. Och ja. Shit. Gosh. Kill me. Förlåt att den här videon blir så himla vad säger man, fakta. För att jag är så himla stressad. Ja, men hoppas det är kul att kolla ändå. Shit, vad är det sämst? Nej men gud, fan, hur blir det man glömmer jag? Jag ska bara använda den här brow gelen, sen så är jag faktiskt klar. Can you guys believe? Jag vet inte hur långt det här tog. Okej, let's do it. Jag målar inte mina ögonbryn, jag noppar dem och gör det här. För er som undrar, så att jag, för fan, jag kan inte småla ögonbryn tror jag. Så hörni, ja. Vad tycker du om den här makeupen? Fuck, jag fick inte ryggen. Ahaha. Fan, skulle jag göra nu för någonting? Ja, det var en jävla sak. Vad fan är det på mig den här för? Ja, hon är jättekult. Jag kom här sen EM och det står typ I'm a dancer. Och det är den här bara jättekult. Jag är på EM, eller hur? Nej, tar vi bort.
Jag känner mig lite stressad, bara lite för fan. Det här är själva klänningen, så att nu kör vi för fan. Okej hörni, det här är min klänning och jag, ja för fan, jag hinner inte förklara om. Okej, jag duschade mitt hår igår och plattade, så därför är det ganska platt nu. Så jag ska bara platta lite till nu och sen så efter det så kommer jag ge på en Kerastea-olja. Sen kommer jag ha handkräm, deo och sen en parfym från Daisy. Så kommer jag även byta mina örhängen till alla de här diamanterna. Så nu hörni, sen kan jag filma resultatet, för nu kan inte jag filma nu för jag kommer dö av min stresshet. Ja, nu är jag klar och ja, mitt hår, jag vet inte hur jag ska kunna filma det, men ja, man ser lite där efter oljan, det är typ, ska det göra så att det glänser lite mer ut, fan. Men ja, fan hörni, ja så här ser det ut och sen så har jag bara svarta så här klackar, svart sko, fan. Och sen så kommer jag ha en skinnjacka till för att unfortunately karma is a bitch school, men alltså det kommer fan typ regna idag. Andra, oh just det, min jävla telefon. Men det är intrång. Oh my god, de står ute med biljäveln. Vad fan håller jag på med? Run to the car. Hejdå! Här är våra fina gulliga hundar. Bortsett från att de bits ibland. Bye bye. Fuck! Åh, oh, det är min fittväska. För som undrar, gjorde jag och din våra naglar på Lotus här i Sundsvall. Ja. Ah. I'm fancy, I'm so fine, I can't stand me. You just a nominee, baby, I'm a Grammy. I'm so hot, y'all better come fan me. Y'all chicks better listen before you think about dissing. I got a crew of girls and we always on a mission. When we come through the club, pumping and twisting, we different, no bitch, and there will be no ass kissing. Ow, call me a diva. If you got a girl, but I can make him leave her. So we'll need somebody like a 2-liter. Me and my crew will slay and we'll read ya. Yes, up and down. Check me out, look up and down. Baby, I run the war, I run this town. Riding style, you riding greyhound. Where did this bitch come from? Where did this bitch?